Ja, det. Vad är det vi ska få äta för någonting då? Vi ska äta den här egenfångade torsken. Ja just det, ja, du var jätteduktig. Vi tog ja, emot ja, verkligen. Och den ska vi röka. Okay. Med enris. Ja. Som jag var ute och plockade upp i skogen. Fan, så gott. Ja, det låter fantastiskt. Eller hur? Med en kräm på gotlandsbarris. Med lite vitlök och chili och lime. Sen ska vi grilla några tomater. Mm-hmm. Lägga dem på de här tortillabröden. Och riva över den här lagrade cheddarosten. Och så ska vi grilla det igen. Dubbel whammy. Okej. Ja, jag är beredd. Medan jag gör det här så tänkte jag att du bara ska dricka lite vin och underhålla mig. Fy fan, så trevligt. Jag är så redo. Så huvudet behåller man till att koka en fond på någon annan? Nej, jag tänkte vi skulle röka det också. För huvudet har ju någonting helt fantastiskt. Vet du vad det är? Det är de här kinderna. Just det. De är också rätt smarriga. Det vi dock måste göra med huvudet innan jag tar bort det här. Vet du vad det här är? Nej. Gissa. Gomspalten. Gomspalten? Nej, ingen aning. Men det är jälarna. Yes. Ja, det är klart. Så man behöver liksom inte hålla på och filera den här nu då? Nej, för det är inget bra. Torsken ramlar isär lite lätt. Ja. Så då ska vi ha skinn och allting kvar. Okej. Det vi ska göra är bara att göra lite snitt här i. Salta den där tårt. Ja. Ska vi köra lite av det här sköna vinet på den. Det där var ganska djupa snitt du gör. Mm. Du går lös på den här med salt nu. Okej. Bring it on. Det är ju så blåsigt så hälften av saltet hamnar i mina byxor. Du vill stänka vin på det. Ja, jag stänker vin. Nej, men sluta, håll fram ögat då. Jag gömmer ögat. Så. Det räcker. Så. Varsågod. Sen tar vi det här enriset. In i ugnen med det. In i ugnen. Så, lägger vi det här. Har du börjat smattra lite? Ja. Kommer inte det börja brinna så in i helsiket där nu? Ja, det är jättebra om det gör det. Ja. Så. Tar vi farbror torsken här. Gick du nu? Jag måste ju tvätta händerna. Blev jag alldeles själv här nu?